med databaserna här, eller först med lite andra kursgrejer. Om ni har tittat på schemat så har ni sett att det finns tre stycken laddgrupper som ni ska anmäla er till. Och då finns det en webbsida som jag kallar studentbasen som man kryssar för, man anmäler sig och väljer en av grupperna. Jag har inte lagt upp årets kurs, så jag kommer att göra det sen idag. I eftermiddag med media. Så välj en labbgrupp som du tycker passar. Det verkar finnas en måndag eftermiddag, en tisdag förmiddag och en torsdag eftermiddag. Så välj en där. Sen så skickade jag runt en lista som vi skulle kryssa för er på. Jag får gå runt. Det är inte så att det är obligatorisk närvaro på föreläsningar eller så, även om vi förstås rekommenderar att man går hit. Men vi vill ha lite koll på hur många som kommer och sånt, så att därför har vi en lista. Okej? Okay. Då ska vi prata om era databaser och lite grann om hur databashanteraren jobbar. Vi pratade ju om det här med vyer och olika användare kan se olika vyer. Och vi pratade om att ändra den logiska uppbyggnaden på databasen och ändra den fysiska uppbyggnaden där man skapar index. Och då ska vi tala om tre schemaarkitekturer. Det är det som gör att databasen blir så flexibel. Alltså vi har tre olika scheman, beskrivningar av data, som beskriver samma data. Vi har dels en fysisk nivå. Ett fysiskt schema. Som är då närmast själva datat, eller vad jag ska säga. Och sen det logiska schemat som är en nivå ovanför, logiskt schema. Och sen eftersom man kan ha olika vyer så kan vi tala om flera olika externa scheman. Externt schema nummer ett, externt schema nummer två, externt schema nummer tre. Så att en användare som sitter och jobbar med databasen jobbar mot sitt externa schema. Och allra längst här nu ner så har vi själva data, själva databasen som då typiskt ligger lagrad på disk. Och det fysiska schemat beskriver hur ja, de fysiska datastrukturerna, bits och bytes på disken, hur de är upplagda. Det logiska schemat, ja, med hjälp av det fysiska schemat, de olika bits och bytesen, så beskriver det den logiska uppbyggnaden av databasen. Vilka tabeller finns, vilka kolumner har. Och sen de externa scheman, ja, väljer ut en del av databasen, det logiska schemat, eller sammanställer på olika sätt. Och om jag då vill ändra det fysiska schemat, jag vill lägga på ett index så att det går snabbare, ja, då ändrar jag det fysiska schemat. Men det logiska och det externa schemat påverkas inte. Vill jag ändra i det logiska schemat att jag lägger till en kolumn i en tabell, ja då kan jag göra det utan att det externa schemat är. Och det är ju det där som gör att vi har möjlighet till dataoberoende. Fysisk dataoberoende, som jag pratade om förut. Definitionen på det är att jag kan ändra det fysiska schemat utan att det som är ovanför påverkas. Utan att det logiska eller externa schemat eller användarna påverkas. Mer än att de säger att plötsligt går allting mycket fortare om jag lägger på det. Och jag kan ändra det logiska schemat, det är det som kallas logiskt dataoberoende, utan att det externa schemat ändras. Och det är klart, tar jag bort saker i databasen som någon av de externa scheman använder sig av, då blir det förstås lite svårt. Om man inte kan räkna sig fram till vad det var som fanns där förut. Okay. Det här innebär också lite av en nackdel för databashanterare. Jag har ju sagt att databashanterare är jättebra här. Men en nackdel är ju förstås att i och med att man inte jobbar direkt med datat utan man ska gå igenom alla de här scheman, översättningar hit och dit.
så kan det bli långsammare än att jobba med datan direkt. Så att för riktigt krävande tillämpningar där man har krav på att svaret från databasen måste komma inom garanterat en viss tid, så att vi har ett styrsystem till flygplan eller något, så kan det vara lite svårt att ta en vanlig databashanterare som Oracle eller något sånt och stoppa in där. För då kan det ta ibland för lång tid. Å andra sidan så kan databashanteraren eller har databashanteraren avancerade datastrukturer och algoritmer som gör att förmodligen går det fortare då ibland i alla fall. För att ja, samma avancerade algoritmer skulle man kunna skriva för hand i Java eller C#, men det orkar man inte, de har inte tid. Så att det kan ändå att databashanteraren är snabbare i alla fall. Okej? Innan vi fortsätter att titta på internt i databashanteringen hur den funkar, så ska vi prata lite om användningsområden för databasteknik. För databas... Ja, när jag säger databasteknik så menar jag då att man tar en databashanterare, en generell databashanterare som MySQL eller något, och använder den för att lagra sina data istället för att göra på något annat sätt. Och ja, kan någon ge ett förslag på ett användningsområde för databasteknik? Bra. Något annat? Spel. Typ? Eller något. Ja, att lagra spelets data i databasen. För att säga att man spelar EverQuest eller någonting, det är väldigt mycket data som hanteras i det spelet. Alla spelarna, alla monster, alla saker i spelet, alla hur det ser ut överallt i spelet och så vidare. Något annat? Hemsidor, ja. Många webbservrar har en databas i botten, både för att lagra själva webbsidorna som man ska visa och kanske också för att lagra information som man jobbar med. Säg att man beställer en bok på Amazon eller något, så är det en databas i botten där som lagrar böcker, kunder, beställningar och så vidare. Så jag skriver webbsidor. Ja. Produktregister. Ja, produktregister. Jag tror att jag nämnde telefonväxlar själv. Alltså att en telefonväxel, ja, hur komplicerad den kan man tro. Men egentligen är det ju rätt mycket den ska hålla reda på. Jag ska hålla reda på abonnenter, den ska hålla reda på var någonstans är abonnenten just nu, om det är en mobiltelefon du pratar om. Den ska hålla reda på pågående samtal. Den ska hålla reda på alla samtal som någonsin har varit, så man ska skicka räkningar sen. Så det är mycket data att hålla reda på där. Ytterligare något? Nästan alla myndigheter, alltså sjukhus, har det blivit. Ja, patientregister eller personregister överhuvudtaget att hålla reda på information. Jag skriver personregister hos myndigheter eller hos andra. Och även egentligen, ja, som vi kanske tänker på då, även andra saker, om det är Skatteverket, så är det ju inte bara personer som håller reda på, utan alla inkomster och alla skatteinbetalningar och sånt. Och egentligen skulle vi kunna hålla på och prata tillämpningar hur länge som helst här, för att så fort man jobbar med data så kan det vara vettigt att ta en databashanterare och lägga data i det. Säg någonting så enkelt som en ordbehandlare, alltså Word eller motsvarande, att man ska skriva dokument. Förr i världen så, ja, skrev man ett brev, så var det
ett par hundra tecken och det lagrar man då i mindre än en kilobyte data på en textfil. Nu för tiden så är det fonter och bilder och alla möjliga grejer som ska läggas in. Och, till och med där, i något så enkelt som att skriva in text, så kan man ha nytta av en data. Och sånt där. Så att man, istället för att lagra saker själv på en fil eller på annat sätt, så tar man en databashanterare och i det fallet låter sitt program använda sig av databashanterare för att lagra. Så jag skriver egentligen allt här, i alla fall i någon citationstecken. Det går säkert att hitta på något som man inte ska använda. Styrsystem med flygplan eller liknande. Även om det finns realtidsdatabaser som får krav på sig att ge svar i en viss tid. Och så brukar man ibland skilja på administrativa och tekniska tillämpningar. De administrativa tillämpningarna, ja, det är sådana som brukar vara som exempel i alla databasböcker. Kundregister, produktregister, studenter, vilka kurser de har gått, sådana saker. Medan tekniska tillämpningar, ja, till exempel telefonväxlar eller CAD-program som behöver hålla reda på vilka konstruktionskomponenter, vilka ritningar som finns. Och det jag vill säga med det här är att man ska inte tro att de som bara är för administrativa tillämpningar. Tekniska tillämpningar finns också. Okej? Okay. Då ska vi komma in... Ja, jag ska egentligen bygga ut den här bilden lite grann och beskriva hur databashanteraren jobbar internt. För att det här är ju lite av databashanterarens uppbyggnad. Jag ska prata lite mer. Så om det inte är några frågor på det här så suddar jag. Bra. Har listan gått runt förresten? Jo, jag tror det. Alla har. Det är inte de som inte har kryssat för sig. Tack. Ja, det är inte så att vi kommer att få minuspoäng på tentan eller sånt om vi inte är här. Men vi vill rista lite. Vi tycker för sig. Ja, nu ska jag rita en bild här och den kommer att bli väldigt hög. Vi får se om jag får plats på tavlan eller jag måste dela ut det på flera. Jag ska försöka beskriva då, egentligen inte en riktig databashanterare, utan hur en databashanterare kan vara. Vi börjar med längst ner. Så ritar jag då den generella symbolen för en disk eller för en databas. Själva datat. Och det är uppdelat i två delar kan vi säga. Vi har data och vi har metadata. Och metadata, det är då data om data kan man kalla det. Det vill säga schemat ungefär. Men även mer information, till exempel hur mycket data finns det just nu i databasen. Det är ju inte en del av schemat, men det är ändå metadata. Och om man nu kör en databashanterare på sin dator så kan man ibland hitta de här som ligger som filer någonstans på disken. Nu är det inte säkert att alla databaser, det är inte så att alla databashanterare jobbar mot disk. Det finns primärminnesdatabaser som har alltid primärminne hela tiden. Men det traditionella och det typiska sättet om man kör en vanlig MySQL eller Oracle, det är att databasen, datat ligger lagrat på disk. Och databashanteraren hämtar in det data den behöver jobba med. Och så fort man gör en ändring så sparas det direkt ner på disk. För att det ska finnas persistent. Det ska inte försvinna av strömmen. Sen har vi
den lägsta nivån här. Det är alltså mjukvara som tar hand om själva datat på disken. Vi kan kalla det fysisk dataprocessor, vi kan kalla det mjukvara för att hantera fysiska data eller någonting sånt. Mjukvara för att hantera fysiska data. Och då är det ju inte hårdkodat i den här programdelen att hur data ser ut, utan du måste ju titta i metadata. Och vad är det för tabeller som finns? Vilka kolumner finns det? Och sen kan du då använda den informationen för att hämta rätt saker. Och även skriva ner rätt saker. Och ger man ett create table eller create index-kommando, då ändras ju metadata. Så att den både läser och skriver både metadata och data. Sen ovanpå, en nivå ovanför den här mjukvaran för att hantera fysiska data, så har vi mjukvara för att köra sökningar med meta. Om jag skriver select namn från kunder where nummer är lika med 17. Ja, då får ju den här till att börja med kolla upp vad är det för tabeller som finns. Finns det en tabell som heter kunder? Har den någon kolumn som heter nummer? Har den någon kolumn som heter namn? Och sen ger den då kommandon till den här nivån under, mjukvara för att hantera fysiska data. Och får tillbaka ett resultat. Och när jag säger att det är en nivå ovanför och nivå under, så betyder det helt enkelt att ja, den här använder sig av den där mjukvaran. Den går inte ner och läser på disken direkt, utan den gör anrop till funktioner och vad det kan vara som finns i den här nivån. Och nu ska jag rita en massa saker här ovanför, det får inte plats så att vi får göra en liten... Där. Den här boxen här är samma box som den där. Sen sa jag också att databashanteraren har ett antal olika verktyg för att jobba mot samma data. Och vi ska titta lite på dem, och vi ska titta på olika typer av användare som databasen. Vi har... här uppe ett antal användare. Och en variant är DBA. DBA står för databasadministratör. Det är helt enkelt den person eller de personer som ansvarar för databas. Ungefär som vilken systemadministratör som helst som ansvarar för ett datasystem. Vad gör DBA-personalen? De ansvarar för daglig drift, ser till att backup blir tagen, bär iväg backup-tejpen och vad det nu är de gör. Går databasen för långsamt, så, ja, då är det de som får se till att skapa nya index och så vidare. Vad har de? Ja, de har ju det här datadefinitionsspråket. Jag sa ju det att SQL är både datadefinitions- och datamanipuleringsspråk. Man ska skapa tabeller, index och så vidare. Så att de kan använda sig av datadefinitionsspråket. Och sen skriver jag en liten ruta här med andra verktyg som de använder sig. Till exempel kan det vara prestandamätare som håller koll på hur hårt databasen jobbar. Börjar det bli närma sig 100% processorutnyttjande, så kanske du måste köpa en större maskin eller en till maskin. Sen har vi expertanvändare.
vad menar vi med expertanvändare? Ja, det är inte experter i största allmänhet på allting, utan de är experter just på den här databasen, hur den är uppbyggd, och på kanske databasteknik i allmänhet. Om man har en statistiker som jobbar med samma databas varje dag och gör sökningar i den då, kanske skriver avancerade SQL-frågor, ja, då är det en typisk expertanvändare. Använder sig av någon form av frågespråk. Och det var ju det vi kallar DML, Data Manipulation Language. Och även andra verktyg där då. Till exempel verktyg för att göra grafiskt, göra statistiska sammanställningar, diagram och tårtdiagram och sådana saker. Jobbar med det. Nu går det förstås egentligen pilar åt andra hållet också, databasen svarar ju med resultat på sökningen och så vidare. Nu är det ju så att man jobbar man med en databas så är det ju rätt sällan man sitter och skriver SQL för hand. När ni beställer böcker på Amazon eller bokar biljetter på SJ eller vad det är, då sitter ju inte ni och skriver SQL-frågor, även om det egentligen är en databas där i botten som ni jobbar mot. Utan då har vi en annan kategori användare som vi brukar kalla för naiva användare. Ja, nu har jag ritat en riktigt naiv användare. Men tanken är ju inte att det här är användare som är naiva eller dumma i största allmänhet, utan det betyder bara att just när det gäller den här databasen så har inte de några djupa kunskaper om hur databasen är uppbyggd. När jag beställer biljetter på SJ så är jag typiskt naiv användare av den databasen. Och de sitter inte och skriver SQL-frågor, utan då har de någon typ av program de jobbar med. Och vi kan kalla det applikationsprogram. Det är någon som har suttit och gjort ett program. Kanske genom att klicka sig fram i ett grafiskt verktyg för att skapa användargränssnitt. Här ska det vara ett inmatningsfält, här ska det vara en knapp. Eller genom att skriva Java-kod eller vad. Men det som brukar finnas i applikationsprogrammet, det är canned transactions brukar man säga på engelska. Transaktioner på burk. Alltså SQL-frågor som någon har skrivit i förväg och lagt in i SQL-frågor och SQL-kommando. Så att när användaren till exempel klickar på knappen boka i sitt applikationsprogram så kommer programmet att köra en fråga som kör en select mot databasen för att kolla finns det några lediga platser på det tåget och sen lägger in i rätt tabell. Så att den jobbar då vidare mot databasen. Och jag ska väl säga också en sak som jag tror inte jag nämnt hittills. En fråga i databassammanhang är inte bara sökningar, utan ofta så kallar man även när man lägger in data och ändrar data i databasen, ofta kallar man det också för frågor, queries. Så om jag säger fråga så ska vi inte tro att det alltid handlar om just sökningar. Ja, så behöver vi en person till här och det är förstås applikationsprogrammerare som har skrivit det här applikationsprogrammet. Ser extra cool ut från programmerare. Skriver programmet och har då olika programutvecklingsverktyg till sin hjälp för att skriva programmet. Visual Studio eller vad det är för någonting. Och kanske särskilda verktyg just för att göra databas-applikationsprogram. Jobbar man i Microsoft Access till exempel så finns det massa stöd för att göra till exempel söksidor för att söka i databasen.
Vi ska titta lite på arkitekturen för databassystem. För att det här är ju då arkitekturen för själva databashanteraren. Och den ser ungefär likadan ut, i alla fall de här bitarna och delar av det här. Oberoende av om det är en stor databashanterare som körs hos SJ och lagrar alla biljetter och tåg. Eller om det är en databashanterare som körs i telefonen för att hålla reda på lite information om apparnas data. Men det typiska nu om man jobbar med en databas, det är att det är ett klient-service-system. Jag får att sudda ut det här nu. Ska jag rita upp ett klient-service-system på tavlan. Alltså tanken är att man har en maskin som är en lite större dator av något slag. Som är servermaskinen. Och sen på den så kör man själva databashanteringsprogrammet. Och jag ritades på en tankebubbla. Programmet som datorn håller på att köra är den här tankebubblan. Då ser vi att ordet server kan då betyda två olika saker. Dels kan det betyda maskinen, eller så kan det betyda programmet som går på och kör. Och sen i den här, eller stående i bredvid på något vis, så är själva datat i databasen, diskarna där alltså. Och så har vi ett antal klientmaskiner här. En klientmaskin, en annan klientmaskin. De kör också någon form av program. Ett sånt här applikationsprogram. Eller det kanske bara är själva gränssnittet där man matar in SQL-frågor. Men någonting kör då. Och det där programmet pratar med databasservern. Och här har vi då ett datornät mellan dem. Det kan vara internet eller ett lokalt nät eller vad det är. Så att när jag till exempel skriver in select bla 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 här i mitt program så skickas det via datornätet till servern och till databasserverprogrammet som sen hämtar data från databasen och skickar tillbaka resultatet och så kommer det ut där igen. Och klientmaskinerna kan se olika ut. Vi kan ha en telefon. Det där ska du föreställa en telefon. Jag ritar en antenn på den för att visa att det är trådlöst. Och så på samma sätt där så kör jag något program. Nu börjar det bli lite märkland. Om jag börjar skriva för kladdigt så ni inte ser vad det står, så säg till. För att jag brukar skriva väldigt tydligt och fint i början och sen glömmer jag bort det och så blir det på det här viset. Det här programmet pratar också via datornätet med servern som hämtar data och skickar tillbaka det till appen eller vad det är som kör på telefonen. Typiskt klient-server-system. När ni sedan jobbar med labbarna i Mimer så har vi en maskin som är servermaskin som står i ett rum. Och sen sitter ni i datasalarna, eller för den delen hemma. Man kan ladda hem Mimer-klienten och jobba mot våra server här på skolan, hemifrån om man vill, via datornät. Men så är det förstås så att allt det här kan vara på samma maskin. När jag nämnde telefon, ja, det finns databasen för er som körs på mobiltelefonen. Till exempel i Android så följer det med en liten databashanterare som man kan använda för att lagra data. Och då är ju allt det här hoptryckt på telefonen. Okej. Ja, ni kanske vet som tidigare var klient-service-system och sånt. Det kanske inte var så mycket nytt där, eller? Och är det så att man har
en stor tillämpning. SJ håller förmodligen, vet jag inte riktigt, SJ hur mycket låter man inte på. Säger Amazon och sånt. Amazon har ju inte en maskin, utan de har många maskiner. Och sen när du har ritat mål så kan man ju nämna måldatabaser. Vad är det för någonting då? Vad är målet? Ja, det är att ens data ligger inte på en server som man har på sitt företag, utan det ligger på en server någon annanstans i en datorhall. Förut var de i USA och Europa, men nu så har till exempel Amazon spritt ut sina datahallar på en massa ställen. Finns i Finland och finns i Sverige och så vidare. Så att någonstans då har man liksom lämnat över sin databas, sina data till någon annan stor aktör som lägger dem någonstans, man vet inte riktigt var, någonstans finns. Jag skriver olika typer av databashanterare. Om vi nu ska försöka göra någon sorts vetenskaplig klassificering här av olika databashanterare. Ungefär som man kan dela upp växter i kryptogamer och fanerogamer och allt vad det heter. Så en sak som man kan dela in sina databashanterare, det är om de är generella eller specifika. Generella eller specialiserade. Alltså generell, kan man använda databashanteraren till vad som helst, lagra vilka data som helst, eller är den specialiserad just på att lagra vissa saker? Och det vi har tittat på hittills, ja, då är det ju ganska generellt. Man kan skapa en tabell med kunder, man kan skapa en tabell med pågående telefonsamtal, man kan skapa en tabell med monster i Everquest. Så det är ganska generella databashanterare. Sen finns det mer specialiserade, till exempel, vet ni vad GIS står för? Geografiska informationssystem, att hantera kartor helt enkelt. Vi kan dela in en eller fleranvändarsystem. Är det tänkt för många samtidiga användare som den här klient-server-varianten som jag har ritat upp här ser ut att vara? Eller är det ett enanvändarsystem? Databasen på min telefon? Ja, den har förmodligen inte tänkts att många användare ska jobba mot den samtidigt. I alla fall inte så värst många. Så att det här med att ha lås och grejer så att flera användare som jobbar samtidigt inte förstör varandras data. Ja, det finns i det här systemet, men kanske om man inte tänkt att ha med i det andra enanvändarsystemet. Sen kan man förstås dela in databashanterare efter kostnad också. Vad kostar MySQL? Gratis. Ja, den är gratis. Sen om man vill köra den i sitt företag och ha serviceavtal och sånt så får man betala för det. Men bara för att ladda ner den och köra den så kostar det inte. Vad kostar Oracle? Det finns säkert någon sån här testversion man kan ladda ner och prova med, men typiskt så får man betala en massa pengar. Gratis, fria, övriga. Man skiljer ibland på gratis och fri. Alltså gratis programvara, man får en gratis fri programvara. Då får man källkoder och kan hålla på och vidareutveckla källkoden och göra en egen version. Och övriga, de som man får betala för. Man kan tala om vilken plattform man kan köra dem på. Och ofta är det så att databashanterare
kan köras på nästan vad som helst. Om vi har en Linux-maskin, om vi har en Solaris-maskin, om vi har en Windows-maskin, så köper jag Oracle eller DB2 från IBM eller så. Så ja, de finns till alla de där. Däremot om jag köper från Microsoft så funkar han bara på Windows. Det kan vara en sak att tänka på. Att, om man nu valt att ha Linux i sin serverhall så kan vi inte köpa SQL Server från Microsoft. Jag skriver upp en punkt till här. Distribuerade respektive centraliserade databassystem. Centraliserat. Och centraliserat, det betyder att då har man maskin, då har man en maskin eller kanske ett antal maskiner i en serverhall. Där har man sin databas. En distribuerad databas, då har man spritt ut den fysiskt, geografiskt. Så att en del av mina data är här, en del av mina data är i Tokyo. Och då finns det distribuerade databassystem som sprider ut sina data på det. Ger kanske fördelen att de data jag jobbar med mest finns nära här istället för att vara i Tokyo. Ger nackdelen att om man då ska jobba med data i Tokyo, då tar det längre tid att få tag i det. Jag har pratat ovanligt fort idag, jag börjar bli klar med det, tänkte jag säga. Är det några frågor innan vi slutar för den här gången? Jag kan klippa bort det från filmen om du inte tar sig. Innan ansikten på fredag, Ja just det, den borde jag faktiskt prata om lite grann nu. Imorgon så kommer jag gå igenom det vi kallar datamodellering, alltså hur man beskriver databasens uppbyggnad. Man kan säga att ja, i databasen har jag kunder, jag ska lagra en eller flera kunder. Varje kund har ett nummer, ett namn och en adress. Och sen har jag kanske andra saker i databasen, jag har varor av olika slag. Varje vara har ett nummer. Varan har ett namn och sen är det så att kunderna köper varorna. Det där är då ett sätt att översiktligt beskriva vilka data jag har i databasen. Och imorgon då kommer vi gå igenom det där sättet att rita, vi kallar det för Entity Relationship-diagram. Och så kommer ni till på fredag att få ett scenario som ni ska skriva, ja, göra ett sånt här schema för helt enkelt. Det är inte någon jättesvår uppgift, men ju mer man tänker och fundera på den, desto mer glädje ska jag inte säga, men nytta av det. Jo, det är glädje, det är jättekul. Så att imorgon kommer jag prata mer om det. Okej? Okay?